Vem är mest troligt ha bäst riss? Yes. Kim. Yes! Ja, den var svår. Det är inte som att jag känner de här personerna. Men jag säger Claudi för jag tycker han är så sjukt gullig. Det lät som att Claudi hade saker on lock när han hade sin... vad heter du? Ah, nej, jag vet vad det heter, men ett efternamn. Han hade i alla fall en line, så jag måste ge den till Claudi. Mest trolig att vinna. Säger jag Cassiopeia eller Jacqueline. Kom igen nu då! Jag tror faktiskt på Cassie. Jag tror Cassiopeia har en bra chans för att hon har en following och hon har... Mello känner till henne. Jag har ju liksom inte hört de andras låtar, jag har bara hört små snuttar liksom. Så det har jag ingen aning om. Jag har inte hört de andras låtar heller. Jag tror Jacqueline har en väldigt bra chans också.